Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi göra ett full face med Isadora. Och är det någon som har gjort en rebrand som är värd att nämna, något som har hänt och så vidare, så är det definitivt Isadora. De har gjort om alla sina förpackningar, hela sin rebrand, och jag tycker det är skitkul. Isadora har varit en av mina favoritmärken i många, många år. Och sen har det gått i perioder där jag har använt dem mer och i perioder där jag har använt dem mindre. Men nu alltså ska vi göra ett full face med Isadora. Majoriteten av de här grejerna har jag redan testat, har redan en recension på. Bland annat så gjorde jag ett betalt reklamsamarbete med Isadora i, jag vet inte om det var i höstas, början av året, där när de släppte sina nya läppstift som också är såna här refills. Deras nya läppstift och läpppennor, all in one läpphänderna, fick jag göra ett utskick till mina influencervänner och bekanta. Jag älskar att de här ända så jag fick testa dem innan det nedslaget. Så det ska bli extra kul att prata om, tycker jag. Jag tror inte vi har pratat om något mycket på YouTube, men det är verkligen ett av mina favoritläppstift. Utöver det så ska vi prata om de här igen. Vi har pratat om dem lite på kanalen, men de har ju släppt sina contourstick i nya förpackningar. Och ni vet ju att om ni tittar tillbaka på min kanal så här, ni vet, om jag bara får välja en, mina budgetfavoriter och så har Isadoras contourstick varit min favorit i väldigt, väldigt många år. Och nu har de då alltså bytt förpackningarna, men jag vet redan att formulan är densamma. Det som är nytt dock för den här videon är att de också släppt blushstick. Och jag har köpt deras nya 3 blushstick och 1 glowstick. Det var det som fanns på min lokala Kix. Jag har köpt majoriteten av de här grejerna själv. Jag kanske har fått någonting utav Kix. Nej, inte av Kix, utav Isadora. Men jag vet inte, jag står typ inte på deras typ permanenta PR-lista eller så, utan jag får något utskick lite då och då. Ingen aning om hur de jobbar, men jag kunde i alla fall inte hålla mig, för att jag köpte ju de här blushsticken nu då, och jag tänkte att nu gör vi ett full face. Vi har ju Wake Up The Glow-serien, som ni vet att jag också älskar. Wake Up The Glow Foundation är en av mina favoriter, men vi ska testa deras CC Cream idag. Den är också ny, och jag har inte testat den än, så jag hoppas att den är nice. Utöver det så har jag lite ögonprodukter och sådär, lite bryn och lite, ja du vet så. Så jag tänker att vi helt enkelt hoppar in och kör ett full face med Isadora. Och jag vill jättegärna att ni skriver era Isadora-favoriter ner i kommentarsfältet, för att om det mot förmodan är någonting som inte jag testat, så vill jag göra det. Och jag vill också att alla ska kunna hitta sina Isadora favoriter här nere för i kommentarsfältet. Så lämna en kommentar där för all del. Och nu hoppar vi in. Jag har 2 stycken brynprodukter. Och jag har The Brow Fix vaxpenna. Den är så himla smal, jag vet inte hur den ska funka, men det är i alla fall en vaxpenna. Och sen har vi Brow Fix Clear Gel. Och det här tror jag bara de har bytt förpackningarna på. Och det här är en helt ny produkt, men jag är osäker. Jag tror jag ska känna lite på hur den här känns. Ja, men jag ber om ursäkt att jag låter lite snörvlig ut, men alltså pollenallergin när den här värmen har kommit, alltså är brutal. Alltså idag var det höga halter på björk och någonting mer, och det, alltså det har slagit till, kan jag säga, som en käftsmäll. Jag har suttit här och snövlat hela dagen. Jag börjar bara med att borsta upp och genom mina bryn lite. Jag har gjort min hudvårdsrutin idag, men jag har annars ingenting på ansiktet. Om jag ser lite konstigare ut än vad jag brukar, så är det för att jag har brun utan solat mig. Och den videon finns nog uppe, men jag har testat nya tandrevelmaskinen. Så här ser den alltså ut, det är bara ett stick så här. Jag ska bara se hur mycket produkt det är. Det är ju inte mycket alltså. Någonting säger mig att den här kommer att ta slut väldigt fort, men jag testar väl. Jag kör det här vaxsticket. Ett bryngelé är ju bara ett bryngelé liksom. Who cares? Okej, jag bryr mig egentligen, ett bra bryngelé är svårslaget, men jag börjar med att bara liksom se till att det finns vax överallt i hela brynet, tills man ser helt galet ut. Lite mer produkt behövs. Alltså jag vet ju verkligen inte om det är så här de vill att man använder, men det är så här jag hade använt ett vax. Jag jobbar till det liksom på alla sidan utav alla hårstrån och sen borstar upp dem där jag vill ha dem. Ganska smidig förpackning ändå, bara lite konstig eller ovanlig förpackning för vax. Det här känns ju dock mer som ett hårvax som inte riktigt kommer sitta där det ska. Men vi testar väl helt enkelt, jag återkommer under videons gång. Så ska vi se hur, om vaxet har gjort sitt så att säga. Men det viktigaste när det kommer till vax, hörni, det är ju att man har produkt på hela, alltså på alla sidor utav brynet. Jag vet inte vad, jag tror att den här produkten skulle jag aldrig köpa igen, av den enkla anledningen att jag ser hur mycket produkt jag har använt på en användning. Den här skulle inte ens räcka en vecka för mig, tror jag. Och det är inte säkert att det är så här de vill att man jobbar med den, men det gör ju, den här gör ju ingenting för mina bryn, de lägger sig ner direkt.
I don't like it. Okej, det är dags för ögonen och jag har då tänkt lite. Jag hade några quads, ni vet de här som Isadora kände för med fyra färger. Men jag hade bara två färger som inte längre finns. Vilket gör mig jätteledsen, jag har två färgglada. Men jag insåg det för sent så jag inte beställa någonting. Och jag har ju redan varit på Kicks och köpt de här. Oj, igår. Och jag vill inte, jag måste ta upp dem som jag slänger iväg. Jag orkar inte åka dit igen, speciellt inte med den här pollenallergin. Så jag vet inte riktigt vad jag ska göra på ögonen. Men ni vet, jag älskar de här, de här har vi pratat om tusen gånger. Det här är alltså deras singelskuggor. Men det är i den här pearly finishen, vilket har ett helt fantastiskt, jag vet inte hur jag ska förklara det. Det är liksom som glitter fast ändå inte. Det är jättesmå skimmerkorn som, den har som en transparent bas, I don't know. Men den här ska vi använda på något vis. Men jag vet inte riktigt. Det jag har sen att leka med är en deras nya The Contour Kajal. Jag köpte två stycken färger. De två blåa-ish, turkosa-ish. Jag funderar på om vi ska göra en liten eyeliner med dessa. Men då är ju frågan om jag ska göra min bas först idag kanske. För det blir inte så mycket ögonskugga, så jag behöver inte oroa mig för typ fallout, och då kan jag lägga lite concealer som bas på ögonen. Nej men så vi hoppar in i basen hörni. Jag tänker att vi ska börja med det här. Det här är The Glow Face Primer och den här är ljuvlig. Min vän Natasha älskar den här och det var verkligen hon som fick mig in på det här tåget. Alltså jag är ju, jag hade kanske testat den ändå för att jag älskar ju Isadora. Men den här på henne var så jävla fin. Jag bara okej, jag kör den. Det är inte ofta jag gillar en primer lika mycket som typ mina två favoriter. Det är ju Late Cream Concentrate från Embryolisse och det är Milk's Hydra Grip. Men den här har, jag tog lite mycket här på kinden känner ni. Den här har ytterligare ett användningsområde. För det första så förlänger det verkligen hållbarheten på smink. Det är det en primer ska göra. Och det är också det viktigaste för mig. Men ser ni vilken sjukt fin lyster, det är inget glitter. Det är inget, jag fattar inte riktigt, det är inte det här oljiga som man kan få typ av ett solskydd. Men det är inte heller, ni vet, det här glittriga som man kan få av en flytande highlighter. Utan det är verkligen precis vad den heter. Det är bara som så lyster liksom. Och jag absolut älskar denna. Alltså, den här är så bra. Jag har använt en hel tub redan. Den borde ha varit med min förra empties. Och jag har inte för så länge sedan öppnat en ny, typ förra veckan eller så. Och ni ser, man får ett så sjukt fin lyster. Om man bara använder typ andra produkter, typ bronzer, rouge, concealer och inte typ foundation eller så, då kommer ni också älska den här, för den har en så, ja men den har så jävla schysst klibbeliklabb på huden utan att kännas jobbigt. Och allt fäster jättefint på den, absolut trevlig. En av de bästa produkterna som Isadora har släppt på senaste. Och jag vill säga det, Isadora är svenskt, det är veganskt. Visste ni att allt smink ifrån Isadora är helt parfymfritt? Alltså jag kan inte, I can't stress enough hur mycket för, alltså bra produkter det finns hos Isadora. Och det är också Sveriges mest sålda sminkmärke, visste ni det? Alltså jag lärde mig allt det här när vi var på en typ workshop med Isadora för kanske, jag vet inte. Det är länge sedan nu, kanske i somras eller förra sommaren. Hur som helst, I fucking love this one. Och Isadora är ett toppen märke om ni är mycket känsliga för saker. Man kan vara allergisk och känslig mot exakt allting, men det är verkligen ett toppet alternativ. Jag köpte två stycken färger utav The CC Cream. Det här är 1N Fair och det här är 3N Light. Och vanligtvis så tror jag att jag hade varit mer fair, men nu har jag relativt mycket brun utan sol på mig. Och därför så tror jag att The Hydrating CC Cream, som också då har SPF 30, kommer passa bäst. Nej! Nej! Fuck, jag kan aldrig ha på mig en enda klädesplagg utan att spilla. Det är helt otroligt. Alltså det är faktiskt helt jävla otroligt. Därför så tror jag att den här färgen kommer vara bra. Oj, vad gul den var! Vi ska se hur den känns. En CC cream, jag vet inte exakt vad de säger att det här ska vara för täckningsgrad. Jo, då ska vi se. Coverage 2 av 5. Lågt alltså. Luminous finish 3,5 av 5. Den är rekommenderad för alla hudtyper. Men den funkar bäst för någon med torr och combination skin. Gumman har lite lämnat sin svamp era. Jag vet inte varför. Jag har varit i min foundation borste era. Nu hade jag en helt ren pensel här. Så den sög upp det mesta, men det blir bra. Färgen kommer att funka bra. Jag älskar, den här ska också vara parfymfri och ändå, man får inte glömma bort att parfymfri betyder ju inte doftfri. Parfymfri betyder ju bara att det inte är någon tillsatt parfym eller eteriska oljor och så. Men ingredienserna i sig
doftar ju fortfarande. Färgen är bra. Den skulle definitivt ha varit för mörk för mig. Om jag inte hade brunnit av solat mig. Men nu har jag ju det. Definitivt lättäckande. Jag kommer inte använda några puderprodukter idag. Jag hade egentligen tänkt att jag ska prata om ett puder sen bara. Som jag nu inte vet vad jag la bort. La jag bort det bara för att jag inte skulle använda det. Det gjorde jag kanske, men jag ska prata om det sen. För det är så bra ifrån Isadora. Men för att ni hör ju hur jag låter. Och när jag snyter mig och sånt så är det mycket lättare att fixa till sminket om man inte har något puder. För puder sätter ju ner saker i ansiktet. Och om jag då vill fixa till mitt smink under dagen så är det mycket svårare om jag har... Hello. Om jag har pudrat det. Verkligen en lätt täckning vill jag säga. Jag tycker, så har de 2 av 5. Ja, det skulle jag säga att den är. Den jämnar ju typ mer snarare ut. Väldigt lätt att använda. Jag skulle gissa att den här hade varit jättefin med fingrarna också. Men jag gillar inte riktigt att jobba med fingrarna. För att, fan, nu har inte jag naglar just nu. Men vanligtvis är jag så van att det blir så här ickigt och så. Jättefin lystrig finish. Speciellt med glow. Speciellt med lyster primer under. Jag får nog lägga lite concealer på näsan. Jag är så hella röd och torr där nu. Bara för att jag har snutit mig så himla mycket på morgonen. Men jättefin. Väldigt, väldigt varm i tonen trots att det är en neutral färg. Superfin och lätt att jobba med. Jättefin lyster. Låg täckning skulle jag säga. Jag gissar att man kanske kan bygga upp den lite grann. Men jag gillar faktiskt täckningen en hel del. Så den här är inte alls ful hörni. Vad tycker ni? Nu har jag ju inget runt ögonen och så ändå. Jag lägger concealer där och så får ni tänka att jag precis har snutit mig rå här. Det här är en av mina favoritprodukter. Jag brukar använda den här färgen. Eller jag har 2 färger. Det här är en jätteljus. Det här är alltså 1N och det här är 3N. Och 3N brukar jag ha när jag inte har brunnit av sol. Och jag hade ingen mörkare kvar precis här framför mig nu. Så det får helt enkelt bli den här. Det är den concealern jag hade från Isadora just nu. Det här är en väldigt, väldigt lätt täckande concealer. Den här står att det är coverage också 2 av 5. Och den har luminous finish 4 av 5. Så det här är ju verkligen en lystergivande, lätt täckande produkt. Och som sagt, Wake Up The Glow Foundation är enligt mig en av de bästa foundations som vi har. Prismässigt. Icke prismässigt, alltså jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag tycker om den här foundationen. Concealern är bra. Absolut trevlig, speciellt om man vill ha någonting väldigt väldigt lätt och också kanske lite mer, vad ska man säga, uppljusande, göra så att man ser lite bara, du vet, piggare, uppljusad ut, förstår ni, och inte nödvändigtvis täcka saker. Den här föredrar jag egentligen med svamp, men nu har inte jag blött någon svamp för jag är inte i min svamp era nu. Jag har liksom ramlat in i min borst-era. Och det vet inte jag om jag någonsin har varit i när jag har sminkat mig själv. När man har sminkat andra personer som makeup-artist, då har jag alltid varit en borste kind of girl. För jag tycker att jag får så mycket mer kontroll när jag sminkar någon annan. Men på mig själv har jag alltid varit en svamp-lady. Och jävlar, nu ser basen fire ut om jag får säga så själv. Jag vill ha lite mer här. Den var inte så farligt ljus för min brun utan sol heller kan jag säga. Tycker att det blev bra faktiskt. Men absolut ljuvlig bas. Alltså den här eller CC creamen tror jag att folk kommer att älska. Hur mycket produkt är den här? Det här är liksom 30 ml. Det är en standard liksom storlek för foundation. Men förpackningen är så liten så det ser ut som att det är så lite produkt. Jättefin också tycker jag. Okej, wow. Kolla CC creamen nu. Som sagt, den har inte täckt saker och jag bryr mig inte. Mina rodnader och sånt är liksom en del av min hud, I don't care. Och ja, kanske inte super nice, ni vet ju typ näsan och så såklart, men det är ju inte CC creamens fel. I don't really like that. Jag är väldigt, väldigt torr på min näsa och det syns. Jag tar en helt ren puderpuff och ska bara se om jag kan trycka in lite mer precis på de här torrfläckarna. Ibland kan det bli så att det ligger lite på ytan när man har... liksom, alltså det är så himla nytt liksom. Igår var jag inte ett dugg snuvig. Och idag katastrof. Okej, alltså jättefin bas. Det här kommer bli så himla bra. I'm excited about it. Okej, vi ska då ha lite contour först. Nej, vet ni vad, vi ska köra blushen först.
Jag vill veta hur pigmenterade de är. Vi har alltså, jag tror att det här är, jag tror att det finns 4 blush på min lokala Kix, där jag köpte de här nu. Så hade de liksom inte plockat upp dem på hyllorna än, utan jag hade de fick liksom riva i lådorna, och då hittade de 3 blush stick. Det är The Blush Stick för Cheeks, Lips and Eyes från meter 42 Rose Perfection, Coral Rose 44 och 46 Soft Brown. Och sen hade de 1 av 2, tror jag, The Glow Stick, och det är Sparkling Beige, och jag tror att det är den som kommer passa mig ändå. Jag har ju då egentligen, alltså de här är ju The Contour Sticks, men jag, det här är mer med bronzig färg och de här 2 är mer kontoriga. Och I will show you later, sort them, men nu plockar vi upp de här rouge sticken, ska vi se vilket vi använder. Okej, låt oss se då, det här är alltså 42an. Oj, vilken fin färg. Sen har vi 44an som heter Coral. Inte så korallig, i alla fall inte på mig, jättefin färg men inte så varm som jag tycker att en korall ska vara. Oh, den kommer folk att gilla. A lot kommer folk att gilla den. Låt oss swatcha glowsticket också då. Oh nej! Oh no! Kolla vad lite produkt det är i ändå. Hur många gram är det? 5,5 gram, det är fan lite, vill jag säga. Jag vill bara säga att den här har inte legat varmt hos mig överhuvudtaget. Jag köpte den, åkte hem. Har legat här nere i mitt sminkrum, som i och för sig är lite varmt nu när jag jobbar, men det är liksom inte varmt som... Ja, jag vet inte vad jag ska säga ens. Oj, vad fin. Det är verkligen ett glowstick, för det är ett ganska oljigt stick, vill jag säga. Nu när den här då... Jag vet inte vad man ska säga. Alltså, hade jag inte behövt filma med den här nu och gjort det här, då hade jag låtit den här vara, och så hade jag åkt och bytt den. För den här kommer ju för alltid nu vara lite fucked up. Så jag köper kanske en ny sen. Har jag tur så kommer det kanske ett nytt. Jag vet inte om, som sagt, jag vet inte riktigt i vilken typ av PR-lista som jag är på Isadora. Men som sagt, ibland så kommer saker, ibland kommer saker trots att det är länge sedan saker släpptes och så. Och har jag tur så kommer ju då ett nytt sånt kanske. Men ja, det var ju lite synd. Det behöver ju inte nödvändigtvis vara, jo det är väl Isadoras fel, för de måste ju hålla koll på sin kedja. Men spontant så tänker jag att det är sånt som händer. Okej, vilket rouge ska jag nu använda då? Jag tror att jag tar det ljusaste. Och den här heter då alltså 42 Rose Perfection. Egentligen vill jag inte lägga något på näsan, för att jag har ju, gud, de är så feta, eller vad man ska säga. Eller varför gör jag så här? De är feta. Det här är definitivt mer för någon som... Okej. Det här är definitivt mer för någon, ett som är torr. Helvete vad fint. Och 2 som gillar den här, ni vet. I'm looking glossy. Glossy, glossy, glossy. Då kommer ni älska de här. Det här är ingen matt finish typ av blush eller. Det här är en dewy stick liksom. Oh lord. Wow. Okej, det här kommer bli. Jag vill bara ha lite till. Jag tar lite av korallen. Jag vill bara ha lite mer lite här uppe. Alltså de är så, den är så. Ser ni lysten eller? Glansen. Åh, jävlar. Damn. Jag kan säga att ett, jag kommer ta tag i det där sista råset sekunden jag ser det någonstans, för jag är ganska säker på att det är 4. Och jag kommer definitivt behöva köpa liksom det här, jag vet redan. Alltså förstår ni hur få stick det finns på marknaden som man kan dra på ansiktet och det ändå blir fint. Jag tror inte ni förstår hur svårt det är att formulera en stabil, ett stabilt litet stick som gör det den ska, sitter kvar i hylsan och ger det här resultatet. Nu förstår jag vad Natasha sa när hon sa att de här var så fucking fina. Jag vet inte riktigt, oj, jag satt på fel kork, på fel blush. Jag vet inte riktigt hur jag ska beskriva formulan, för formulan är dewy, lite liksom, den här kommer 100% att kladda hela dagen, det kan jag säga. Det är ingenting som kommer att liksom torka ner och vara helt transferproof. Men inför sommaren, för en torr person, någon som vill se sjukt fräsch ut, det här kommer också vara så fint på huden. Om du inte har någon bas under, alltså ingen CC cream, ingen foundation, ingenting sånt, utan du bara smack smack på. Det här är den typen av formula som du borde använda om du vill ha, ni vet, the no makeup, makeup kind of look. För att det här ser så sjukt naturligt ut, och det är inga glitterkorn. Det här är rent och skärt flott. Och jag tycker ni som är oljiga borde inte vara rädda för det.
Alltså typ såhär, den är flötig. Den är inte flötig på samma sätt som olja från ansiktet är flötigt. För det är en ganska tjock olja. Så länge ni sätter typ resten av ansiktet där ni är som mest olja, kanske typ, ni hade kanske inte lagt på näsan liksom. Jag är så torr, så for me it's fine. Det här är en game changer. Alltså jag kan på riktigt, alltså jag ska inte det säga. Alltså kolla här. Det här är inte ens alla. Alltså det här är inte ens alla, för det ligger överallt i mitt hem, på sidan om allting. Det här är bara mina krämrouge. Jag älskar krämrouge, och de allra flesta i den här lådan är den här typen av krämrouge, som till exempel Milk Makeup Stick, eller ni vet typ Hiccup Stick, om det säger er någonting. Alltså de är superkrämiga, men de torkar liksom ändå ner lite på huden. De här jag föredrar. Och det säger jag vid första applikation, den här typen av formula. Man måste också vara medveten om att det här är, there's some grease in this. Så det är lite liksom, det är det som gör att de är så sjukt fina och lätta att jobba med. Älskar. Rougen är inte brutalt oljiga. Highlighten är. Contoursticken inte alls. De här är mer den här lite mer klassiska. Jag ska visa er nu. Det här är de två färgerna som jag tidigare har använt otroligt mycket. Det är alltså samma förpackning, jag har såna kvar. För att det har ju varit mina favoriter. Ni vet, det är de här. Ni vet, de här som jag har pratat om på riktigt i 5-7 år. I don't know. Det här är min mest köpta contour genom tiderna i alla prisklasser, i alla sorter. Världens bästa. Och det här är då 30 och 32. Det är cool beige och neutral beige, eller? Ja, beige neutral är 32 och cool beige är 30. Nu kommer jag behöva använda 32 idag för att jag är brun utan solad. För att 30 kommer vara lite för ljus. Det här är ett helt galet contourstick. Och det här är ett contourstick, inte ett bronzerstick. Det här är alltså för att skapa lite definition i ansiktet. Och jag gillar att jobba med en pensel numera då. Alltså jag gillar verkligen fortfarande svamp, missförstå mig inte. Men jag är bara på en sån himla borst. I'm in my borst era nu alltså. Och kolla bara. Ni ser ju. Det bländar ju liksom som en liten dröm. Och jag lägger alltid under min näsa, för att jag har ganska, jag vet inte, jag orkar inte ens bry mig. Ni bryr inte heller om hur min näsa är. Men jag gillar att lägga lite här, så att det ser ut som att jag har en skugga tidigare än vad jag har. Sen då, så är det så här att i de här contourstickgrejerna, det här är en contour tycker Isadora. Det finns en färg, alltså jag har 30 och 32 här. Sen finns det minst en som jag tror heter 34, som tydligen ska vara varm men ljusare än den här. Den här heter 36 Warm Mocha. Och den funkar för mig även när jag är som ljusast. Nu när jag har lite brun utan sol så gissar jag att den kommer vara helt ok. Men jag hade behövt en ljusare. Och den har jag inte. Och den fanns inte heller i butik. Och jag har lagt alldeles för mycket. Alltså de här är så pigmenterade. Vänta, jag ska bara ta bort lite ifrån varje hög. För att jag kommer att overdo it annars. Alltså den här är så pigmenterad. Jag gör samma problem varje gång. Men de här är så lätta att jobba med. Och ni såg rätt, jag använder samma pensel till alla de här stegen. Om man inte har för mycket produkt kvar på penseln. Alltså till exempel att jag börjar med bronsen och bronsen är överallt på den här penseln. Då kan du använda samma till alla de här stegen utan att de blurrar ihop. Men vill ni vara helt säkra så börja med den ljusaste, alltså highlighten, och sen rouget och sen bronzer slash contour. Men se till att inte ha för mycket på själva penseln. Men det här är i alla fall, jag kan länka den här nedanför. Det här är, jag har två stycken favorit foundation borsta, båda är från Flair. Det här är 109, det här är 106. Den här är bara lite mer snedskuren, jag gillar den mer till krämprodukter och den här mer till foundation. Men jag kan också använda vilken utav dem som helst till alla de stegen. Okej, dödlig bas, men jag får säga så själv. Det där är allting i basväg. Isadora har ingen setting spray. Har de inte haft det eller? Alltså jag har försökt att tänka och tänka och tänka. Jag bara tror fan inte de har det. Jag sökte på min egen YouTube-kanal. I don't know. Jag tror aldrig att Isadora haft en egen setting spray. Hoppas att de kommer med en, för att jag älskar ju setting spray. Inte bara för att få sminket att hålla bättre, men också typ för att smälta ihop allting. Och sen då så har Isadora ett puder. Och jag tar min telefon här nu för att jag ska bara, alltså jag satt här nu i 2 minuter och bara, vad har jag gjort utav det? Jag plockade fram allt det här att filma här om dagen och bara, nu jävlar liksom. Jag ska bara, så fort jag åkte och köpte rouge-sticken, de finns tag i, då spelar jag in den här. Då lägger jag fram pudret ifrån Isadora. Löspudret är ju också återigen ett av mina mest använda puder
över någonsin, alltså om vi ska titta på en väldigt lång period av tid. Det är helt sjukt bra, det heter bara typ loose setting powder. Och jag hittade inte, alltså de har ju gjort om sina förpackningar, de kan ju inte ta bort den här. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle visa hur den ser ut. Jag har ju då den äldre förpackningen, jag kan inte svara på om, vi ska se här, om de kommer byta förpackning eller om de kommer ta bort den eller så. Men det här är alltså powdret. Oj, vad mörkt det var på den här, jag ska höja lite så ni ser. Ser ni? Så här ser den ut. Och jag brukar använda färgen Fair och jag har det här någonstans. Alltså jag älskar det pudret och jag har inte använt jättemycket kanske sista året eller lite mer. Men det är fortfarande ett av världens bästa puder, sjukt prisvärt också. Men jag hittar inte någonstans så jag får helt enkelt gå vidare med mitt liv utan det. Men jag måste sätta som ni ser runt ögonen för att jag ska kunna göra en liten eyeliner moment. Så jag tar bara ett puder som ligger här, det här är Huda Beautys nya fragrance-fria, parfymfria. Och när jag menar runt ögat så menar jag verkligen inte liksom i en triangel runt, liksom ner på kinden och så. Jag vill ha det här sjukt lystriga kvar. Jag vill bara ha precis här så att ingenting händer med ögonskuggan. Okej, hörni. Jag har ju då, den här är ju en klassiker. Det här gissar jag att de bara har bytt förpackningen på, men det här är ju en klassiker. Det är The Glossy Eyeliner. Det är en vattenfast eyeliner i en så här dip brow moment. Gud, jag har ont i min axel så jag har lite svårt att öppna saker. Ingen styrka den andra. Ja, det ser ut som klassiska, som den alltid har varit. Det här är en utav dem, om ni verkligen vill ha true vattenfast, vi snackar bada och eyeliner ska sitta kvar, då är det här the giz, kan jag säga. Mycket stor chans att vi använder den här om en liten stund, men jag vill verkligen testa de här. Det här är alltså de nya Contour Kajal och det är alltså waterproof och long wear. En kajalpenna helt enkelt, och jag tänkte att vi kan göra kanske en liten, nu matchar inte det här alls min gröna outfit, men det är blått och teal, eller vad säger man, mint, nej, det är inte, det är ljusblått, I don't fucking know. Men det är i alla fall, den ser sjukt fin ut. Det fanns fler färger, men jag ville testa formulan innan jag köpte alla färgerna. Jag kan göra sådär ibland, eller ganska ofta du vet, att jag köper alla färger av någonting. Och sen tyckte jag typ bara att de är så bra, inte bra, förstår ni? Och då blir det inte att jag använder dem mer. Och det var ju väldigt onödigt, sånt där måste jag sluta med. Nu kör jag, jag tror att jag gör en liten eyeliner med de här. Ja, den här var ju hella ljus. Väldigt, väldigt krämig. Någon som har en mycket ljusare hudton än mig kommer ju inte kunna använda den här. Jo, typ i ögat kanske. Mycket, vad sa jag nu? Mycket mörkare hudton än mig kommer den här inte synas något på. Jättefin färg dock. Jag tar den andra sidan som har en liten skumgummikant. Ja, den hatar jag. Den skiter vi. En del saker bara känner jag direkt om jag hatar eller inte. Ja, om den här torkar ner, då kan jag ju säga att jag kommer älska den här. Otroligt krämig, otroligt lätt att lägga på. Jag har inga klagomål. Det här är en blå. Den heter Light Blue. Jag tycker att den är relativt mörk och den ser ut att vara metallic. Alltså, ser ni vad de här glider eller? Om de här torkar ner och sitter bra, då har vi en ny vinnare kan jag säga. Älskar ombre. Jag brukar klappa på kanten bara lite så här. Så blandar de liksom ihop sig. Det behöver liksom inte vara knussligare än så. Det här var ju inte fult. Dra åt pipsvängen. Den här kajalen är galen. Alltså, ser ni? Nu la jag den där lite för långt in, den blå. Jag ska bara ta den ljusare igen. Så att de blir jämna. Alltså, ser ni hur lätt de glider? De bara swoop. De här, om de här sitter hela dagen. Vi kanske ska göra ett litet wear test idag. Det gör vi. Vi gör ett wear test. Ni kan få vara med under dagen idag, det gör ingenting. Så kan vi se hur allt det här sminket sitter under dagen. Wowza, okej, okay, I love. Nu vill jag ju typ inte lägga den svarta och förstöra det här, men borde jag det ändå? Nej, jag skiter i den svarta. Jag kan säga rakt upp att den här har de inte formulerat om. Det här måste vara en av de bäst säljande Isadora produkter. Jag känner inte någon som inte har använt den här vid något tillfälle liksom. Dock på locket så ska vi ha någonting. Och som sagt, de här singelskuggorna, om Isadora någonsin tar bort dem, då har jag och Isadora ett problem kan jag säga. Det här är, alltså mina är så använda, ni ser, de ser nästiga ut. Det här är alltså singelskuggor som de har massa olika färger. Men det här är deras pearly formula. Och de här är liksom, om jag tar, de är liksom glittriga, men de är inte
Nej, de är skimriga, inte glittriga. Och så har de som en transparent bas. Jag vet inte alls hur jag ska förklara för det här. Det här är min go-to om ni ska gifta er, om ni ska studenten, bland annat. Ni vill bara att saker ska se flawless ut. Då är det den här som gäller. Jag behöver alltid en, vad heter det? Jag använder alltid fingret. Eller en platt pensel, jag använder fingret idag för jag har fortfarande inga naglar. Och en fluffig pensel. Och sen så tar jag så här. Och sen bara... Nej, men ni ser ju. Kolla bara. Jag kan liksom inte beskriva. Det är bara den mest perfekta. Det gör ingenting om det ligger lite över eyelinen för övrigt. Det är den bara mest... Eftersom eyelinen också är lite typ metallisk i sig, så gör det absolut ingenting. Den är bara den mest perfekta. Ni vet så här. Åh, jag har som så lite skimmer på ögat. Och man kan bygga upp den lite, lite till. Men jag älskar den här effekten som man får av den här typen av ögonskugga. Jag orkar inte. Den är så himla bra. Bästa Isadora-produkten. Gud, de har så mycket bra produkter. Men den här, love it. Love it, love it, love it. Jag fyller bara i lite av det mörkaste här ute. Så att det är ordentligt mörkt där. Sen nu ska vi låta det där torka helt innan jag pillar på det mer. Vi ska ha lite mascara. Jag tänkte inte ha några lösögonfransar idag. För att mina ögon rinner. Och det är samma sak, jag vill inte ha någon ögonskugga under ögat. Det har jag alltid annars. Men mina ögon rinner, hörni. Dra åt helvete vad de rinner. De här är inte nya. De har ju då, jag tror att det finns en till, men jag hittade inte. Jag tror att det finns en röd också, eller det finns en röd också. Men det här är alltså deras high impact i olika färger. Och min favorit är den lila. Men eftersom jag idag rinner i ögonen, allergin är här, all that shits, så tänker jag att vi tar high impact waterproof. Och jag är inte en waterproof girly. Jag tycker att det är jobbigt, men idag så tänker jag att vi ska festa till det. Men jag tror som sagt, jag ska bara öppna den här och visa att den här har ju då varit typ lite mer mörklila, lite metallic. Undrar om jag har en sån här. Ja, det hade den inte så långt bort ens. Så här har den alltså sett ut innan. Och ett, jag älskar den nya brandingen. Jag kan inte säga det noga, I fucking love it. Det här är så bra. Och jag vill se om borsten är exakt densamma. Det kan vi ju se. Jag tror liksom inte att de har gjort dem. Nej, de har inte gjort dem ett skit. Det här är en svinbra mascara. Jag har använt den skit mycket tidigare. Men, och numera som sagt så är ju min absoluta favorit idol. Det vet ni ju, så jag använder ju typ ingenting annat. Men nu tar jag den här då i alla fall. Det här är The High Impact Waterproof Mascara. Jag vill böja mina fransar först bara. Att take a little France boys. Just det här är Kaja som jag håller på att testa ut. Jag kan inte säga riktigt det, men nu har jag använt den i några veckor. Jag tycker att den är bra faktiskt. Jag kan också säga det att jag kan försöka komma ihåg att länka fransserumet som jag har börjat, eller som jag har använt nu i 5-6 veckor. För det är det fucking shit alltså. Shit vad bra det är. Ni som har sett Spackla och Kackla vet ju redan vilket jag använder. Spackla och Kackla är min serie här på YouTube som kommer varje tisdag. Just nu. Och sen så då lyckades jag skrapa av lite av eyelinern här. Så jag ska bara lägga till lite innan jag lägger mascaran. Så att det inte blir ett litet glapp. Jag liksom tryckte emot den där fransböjaren. Det var precis här nere vid fransbörjaren. Jag tror ingen hade sett det förutom jag, men det är tillräckligt att jag ser det. Så är det med det. Jag länkar både fransböjaren. Jag tycker om den från Kaja. Den är nice liksom. Inte min absoluta favorit, men jag gillar den. Jag länkar den och fransserumet där nere för om jag kommer ihåg. Nu kör vi High Impact Mascara. Nej men alltså förlåt, det här är mina egna fransar. Ni har aldrig sett dem så här långa. Jag lovar att ni inte har det. Jag har aldrig i mitt liv haft så här långa fransar. Och då är jag ändå bara på kanske, jag vet inte. Vecka 4 kanske? Nej, vecka 5 kanske. Jag vet inte. När ni ser den här så kanske jag är på vecka 6 då. På frans serumskuren om man säger. Det var väldigt blöt mascara det här. Jag gillar inte det. Men mina fransar ser ju onekligen skitfina ut i den här. Men när den är blöt så kladdar den alltid så jävla mycket. Det här är liksom bara ett lager. Okej, älskar. Älskar mina fransar just nu. Ett lite tunt lager, det är det vi bjuder på idag. Jag låter det här helt torka, det som jag fick lite på ögonen. Och hur tar man då bort? Har jag en liten spoolie här på den här sidan eller? När den har torkat, då tar jag bara en liten spoolie och slår bort det. Så försvinner det. Låt det torka, så ska vi göra läppen.
Okej, okay, jag känner mig faktiskt riktigt, riktigt fin om jag får säga så själv. Nu ska vi köra läppen då. Och jag tänkte ha en neutral läpp idag för att jag, eftersom jag snyter mig sånt så mycket så måste jag kunna liksom swipe it away at any time. Alltså sekunden jag har filmat det här så kommer typ läppen att försvinna för att jag snyter mig så mycket. Och jag ska gå och äta efter det här. Men jag tog fram lite nudes då. Och de här är the all-in-one liner. Gud, jag vill typ visa mitt PR-paket. Jag har ett oöppnat. Vänta. Okej, den här har stått på min hylla så det kanske ligger lite shambles här i. Jag vill säga att den här videon är inte betalt reklamsamarbete. Jag har inga planerade nedslag med Isadora. Det här är liksom absolut inte sponsrat på något vis. Men jag vill bara visa den här. Nu ligger allting lite hejkon bacon för att den här har stått upp på min hylla. Men jag fick en extra sån här. Det tyckte jag var så fint. Jag gjorde då som ett seeding-samarbete med Isadora. Och det betyder alltså att man skickar ut. Man får välja sina favoritprodukter eller färger av någonting. Och sen så får man då skicka ut det till sina, till de influencersarna som man tycker. Så här är då, vi ska se. Jag fick välja då 6 utav mina favoritläppstift, 3 utav mina favoritläpppennor. Och sen har jag ett litet handskrivet kort till alla. Och sen så är det lite så här och lite information och så. Och jag tycker bara att den här är så fin. Och den står på min hylla bakom. Jag fick liksom ett extra ifrån Isadora. Och jag tyckte bara det var så kul. Det är ett utav de roligaste samarbeten jag har gjort på ett riktigt, riktigt bra tid. Jag tycker det är så roligt när företag vill göra någonting annat än bara, ni vet, det klassiska. Hej, gör ett nedslag med sed produkt liksom. Jag älskar det också, men det här är extra kul. Så jag vill bara visa det. Nu ska jag visa min favorit. Jag tror att jag tar den här. Det här är Mauve Rose. Och den här har jag precis vässat. De här går alltså att vässa i en vanlig vässpennare. Jag tror att den kommer passa bra. Min andra favorit just nu är Creamy Brown, som är väldigt, väldigt brun. Men jag tror att jag tar den här, kommer passa bra till den här looken. Mm, älskar den här färgen. Det här är en sån här formula, ni vet, som är väldigt läppstiftig i konsistensen. Alltså väldigt, väldigt krämig och väldigt pigmenterad. Och sen torkar den ner och sitter hela dagen. Om jag bara skulle välja en enda läpppenna i den här prisklassen, så skulle det vara Isadoras. Svinigt, svinigt bra. Och som sagt, det här är en av mina absolut mest använda färger. Den har ni sett väldigt många gånger. Den är lite, som sagt, den är lite mavig, lite kall, men inte en superrosa. Läppstift tycker jag också var svårare för att jag inte visste vad jag skulle göra på ögonen. Just så jag drog bara ut. Jag har alla färgerna utav de här, obviously. Och jag tog bara ut 4 neutrala eftersom jag visste att jag skulle ha det. Undrar om jag ska ha Rosewood, är väldigt, väldigt fin. Undrar om jag tycker att den är lite mörk i den här looken. Så här ser Rosewood ut. Ja, den är lite för mörk på vad jag tänker idag. Jag tror antingen så ska jag ta Velvet Nude. Som är, ja, den här ska jag ha. Det här är Velvet Nude. Annars så har jag en till som jag tycker väldigt mycket om. Och det är Marvelous Mauve. Den ser ut så här. Men jag ska ha Velvet Nude på läppen. Den här matchar så bra till den här läppen här också. Lägg ägg. Det här är så fint. Och som sagt, om ni inte förstod det då. Det här är liksom hylsan. Så här ser den ut. Jättelyxig, jättefin. Och den här hylsan då kan man köpa en ny. Bara refillen. Jättebra system på alla sätt och vis. Jättelätt system att använda. Superlätt, så då är det så himla lättillgängligt så det kommer finnas överallt och så. Absolut superfint. Läpparna är jättefint. De har gjort om de här The Glossy Lip Treat också, som är en moisturizing lip color. Det är alltså ett läppglans som ska vara lite mer återfuktande. Jag tycker att de är lite mer typ, inte läppoljiga, men de är som så lite mer hybridiga. Tänk typ lite som Idun Minerals, ni vet, lippelixir, att de är liksom återfuktande, men det är i största gladet glans. Herregud. Och jag tog fram en färg som heter Ginger Glaze, som jag trodde skulle matcha till det här. Och jag gillar att de har bytt ut applikatorn. Det brukar vara en annan typ av applikator. Den ser ut så här. Och jag tänker att vi kör lite. Jag kan gissa, eftersom de har inte bytt namn och ingenting, att de då är likadana. Oh. Gud, vilken fin färg också. Nu blev det lite brudare än rosa. Men jo, jag skulle säga att det är samma formula, bara att de har bytt förpackning. Alltså, lägg ägg. Som sagt, under check-in idag så kommer läppstiftet tyvärr vara borta. Men jag kan säga det, läpppennorna håller hela dagen om du använder ett matt läppstift på. Om du använder Isadoras läppstift på i de här matchande då, alltså The Perfect Moisture Lipstick heter de. De är ju lite mer typ satinläppstiftiga. De sitter väldigt, väldigt fint, men det är återfuktande. De är inte glansiga, men de har den här satiniga finishen. Och det här är ju obviously ett gloss. Så ja. Jag kan säga det direkt att jag inte gillar brynvaxet. Det är inte min grej, tror jag. Inte alls faktiskt. Allt annat är typ top notch, måste jag säga. Vad tycker ni? Ni får se en full check-in här då.
Och sen så fortsätter jag ta med typ både min telefon och så får ni checken här framåt kvällen. Kanske inte världens längsta, jag vet inte riktigt vad det betyder. Men direkt efter den här videon så ska jag upp och svettas och testa massor av kläder från Adore. Och den videon borde finnas uppe på kanalen redan när ni ser den här. Och det blir ett riktigt true test ska jag säga på de här produkterna. Okej, okay, så här ser det ut direkt vid applikation lite längre ifrån. Kom ihåg att jag har 3 stora lampor på mig at all times. Och jag spelar in i 4K så kvaliteten borde vara bra. Speciellt när jag kommer lite närmare så borde ni kunna se min hudtextur väldigt bra. Som ni ser är jag både röd och torr på överläpp och runt näsa eftersom jag snyter mig så mycket. Men annars så ser min hud very moisturized och härlig ut. Superfint, så det här kör vi direkt. Och sen så återkommer jag under dagen med lite check-ins. Det har gått en liten stund sedan jag spelar in. Men nu ska jag bara lämna huset en liten stund. Och då vill jag lukta gott. Så jag tänker att i den här videon, även om det är full face med Isadora, så får ni dagens doft. Och vad vill jag dofta idag? Idag känner jag att jag vill dofta lite så här fräscht och feminint. Ska se vad jag har. Jag tror att jag tar den här. Det här är Fenty Beautys, eller Rihannas doft med Fenty Beauty. Som är en blåbärsdoft. Som är fräsch, men lite söt och lite träig. Och jag tar lite till, för jag älskar den. Men blåbären är så nice. Ja, jävlar vad lätt det var att titta in i kameran när det var strålande sol ute. Det har gått några timmar, jag säger ungefär 2,5 sedan vi applicerade sminket. Och som ni ser så ser det fortfarande perfekt ut. Nu står jag då alltså som sagt i strålande sol. Ögonen har börjat lägga sig lite grann, men jag använder inte direkt en ögonskuggsbas. För att jag vill se om... Bästa sättet att testa vattenfasta produkter är att använda, du vet, allting måste inte vara perfekt runt omkring. Och eyeliner sitter precis där jag applicerade den och den har inte smetat av, så det brukar lägga sig här på mig. Och det gör det kanske fortfarande om några timmar, men inte än. Och det ser riktigt fint ut, alltså den här CC-creamen och de här sticken är galna. Här kommer min boobies. Alltså, kolla bara mina kinder. Wow, brunnen är katastrof, men... Det lever vi. Jag vill bara säga det också att det har gått ytterligare några timmar nu. Så säg att det är 4 timmar in nu. Här kommer Fredrik i bakgrunden. Och jag har svettats som en liten gris. Jag håller på och filmar en video för fullt. Fredrik kollar på hjälp med mig. Och basen ser bra ut. Konsilen har lagt sig lite. Men basen som är framförallt nytt då. Superfin. Alltså kinderna, kolla här. Sjukt fina. Så bra hittills tycker jag. Okej, nu har jag haft det här sminket på mig i typ 7 timmar. Och sminket ser bra ut. Nu är det ingen sol kvar, men förhoppningsvis så ser ni bra ändå. Läppstiftet är borta som ni ser. Jag har inte återapplicerat någonting. Jag har försvunnit lite runt näsan för att jag har fortsatt att snuta, men jag har inte fixat till det. Concealern har lagt sig lite grann. Och samma sak på locket. Eyelinern har inte smetat av sig någonstans. Mascaran har inte smulat eller blivit svart. CC-creamen ser helt galet. Alltså den är så fin. Jag ska gå direkt till ett fönster så får ni ännu bättre ljus. Det är fortfarande väldigt ljust ute som ni ser. Kolla bara, vad fint. Allt sitter jättefint annars. Men läppen runt näsan där jag kaosade, brynen ser katastrof ut. Annars tvärbra. Och det är det jag har att säga om Isadoras smink för den här gången. Jag älskar Isadora, jag kommer definitivt att testa mer genom åren. Och jag såg att de hade släppt en ny typ serien foundation in-ish grej. Jag är lite sugen på att testa den. Men det beror på vad ni tycker om den här videon. Glöm inte bort att lämna en kommentar med din favorit Isadora produkt. Eller kanske någonting som du har testat som du inte tycker om. Så vi kan ha ett kommentarsfält fullproppat med bästa tipsen ifrån Isadora. Och är ni sugna på att handla någonting från Isadora så har jag länkat dem här redan för. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Och som sagt, jag hoppas att ni har gillat det här. Och kolla bara, highlighten är fortfarande on fleek. Jag är riktigt imponerad utav de här eyelinerna. Jag ska köpa alla färger. I'm just saying, I will. Tack för idag, puss och kram.